Men den passningen är för snål. In mot David Elm. Det är Israelsson. Inte riktigt hittar rätt. 3-3 för Helsingborg. Åt andra hållet. Boateng. Hittar Smarason. Arnor Smarason! Oj, oj, oj. Vilket mål! Ser han inte lite mer förhoppningsfull ut? Jens Gustafsson där nere. Silverholts hörna. Och på nytt är det en bra nick. Den här gången Magyar. Och vad i hela världen tar försvarsspelet vägen för Helsingborg? Det är fria Halmstad-spelare högt och lågt i HIFs straffområde. Och det är ganska nära att Baldvinsson får träff. Bra tryck i matchen nu när Ahmad kommer. Avväpnas av en hemåtjobbande Smarason. Som får hjälp av Ekam. Här kommer Smarason. Vad händer med Simovic och Santos där framme då? Halmstveit. Får tillbaka bollen Halmstveit. I mitten finns Santos. Santos är där! Och det kan bli en gång till Santos. Spelar vidare. Ja, det var en exakt kopia av Helsingborg. Ja du, Smarason. Vad hittar du på här med din isländska högerfot? Ja, titta Larsson är där! Tänk om Larsson hade fått en touch på den där bollen. Då hade du haft 1-1. Ja, jag förstår dig Dahlin. Den där bollen måste man som... Det är klart att få en given plats kan man aldrig säga, men en relativt given plats där är en backlinje i ett av laget som går absolut allra bäst i landet. Det måste kännas bra. Här kommer Lindström. Snett bakåt och här har vi väl mål igen! Jajamän! Och det är Smarason som gör mål. Det är 2-1 för HIF. Smarason, Lindström är på språng, men bollen kom inte från Smarason. Det gör den nu istället. Lindström har Simovic med sig in i mitten. Det är den enda som finns där inne. Och då blir den alldeles för lång från Lindström. Och till Helsingborg. Men Mattias Lindström här ute. Halmstveit. Skulle nog vänta åt andra hållet. Han får en chans till att göra det, för han fick den där utan att anstränga sig. Smarason hinner upp den där och då leder Helsingborg. I den 22:a matchminuten så är det Bedoyas ersättare. Intressant omställning. Simovic på språng. Han är väl på fel sida, va? Spelet går vidare, för här kommer Mattias Lindström. Han avslutar. Träffar Halmstad spel. Signalen har kommit. Smarason drar den där på ett bra sätt. Långt ner och Lukic får sträcka ut för att klara. Gashi till Kraft. Lägg Lindström mot Smarason! Det är kvitterat på Strömvallen. Och då gör han sitt andra allsvenska mål. Men den anden halvleg, der ligner første halvleg på den måde, at OB får en tidlig scoring. Så er spørgsmålet om Esbjerg også den her gang kan finde kræfter til at få flere muligheder, få flere scoringer. 2-2 i hvert fald i skudposition. Det er Smarason, godt træk, og så afslutningen til 3-2. Anders Smarason, ja, de fandt det hurtigt, Esbjerg. Helsingborg, de kommande 6 omgångarna har de 5 bortamatcher. 5 bortamatcher på de 6 nästa. Den som är närmast är nästa onsdag mot Halmstad. Nästa uppgift. Jättekartlig från, men de kan jo ikke leve med, at der bliver scoret meget mere mod dem i dag, end tilfældet er lige nu. Man kan sige, at de 3 foregående 5 kampe, de har tabt, har de indkasseret 4 mål. Og det har de så også i dag, og her kan de indkassere et 5. Det er godt vippet til Jonas Knudsen, og så står den 5-2. Kollaps er undervejs for OB, og Jonas Knudsen sikrer sig bronzemedaljer i dag.
Smarterson afsted med Brathwaite, som kan løbe den der bold op hurtigere end Anders Møller Christensen. Venter måske lige på Jesper Lange. Brathwaite, han går selv, og han skulle da have afleveret til Jesper Lange. Det er fortjent, hvis de får taget bronzemedaljerne hjem. Var hårdt ramt i en pokalfinale, hvor de egentlig var det bedste hold langt hen ad vejen, og har set ud til at have mistet lidt lidt flyvehøjde, men det fortjener de så sandelig også, Esbjerg. Sætte tingene så eftertrykkeligt på plads, som de har gjort i foråret. Det er meget flot. Her kan han løbe igennem Anders Smarterson, så skal den måske blive 6-2. Smarterson klasker den ind, og så er vi oppe på tenniscifre og en regulær ydmygelse af gæsterne OB. Jesper Christiansen. Brasilianeren Ankersen, han sender Andreasen. Kian Hansen, så en skarp aflevering op imod Smarterson, har spillet en fantastisk kamp indtil videre. Kian Hansen, Hissi løb ind i feltet her, og det er Brathwaite! Præstationen, de har leveret. Og det her, det er en god aflevering fra Ankersen op mod Smarterson, der står på kanten af midterlinjen, ikke offside, og så kommer Sebastian Andersen der i rum, og så er de 2 mod 2. Sebastian Andersen, der kan skære ind imod feltet. 2 Esbjerg-spillere derinde. Smarterson med sin anden mål, og nu er det lige ved at være en ydmygelse af Randers. 4-0. Det har de slet ikke skulle forholde sig til noget som helst i den første del af kampen, fordi Randers bare har spillet uden tempo og ikke troet i dybden, og det er der bestemt en pointe i, selvom det ikke virker hver gang. For sendt nogle bolde dybt, så man får trukket Esbjerg-holdet lidt. Ankersen igen. Brathwaite tager over. Smarterson kan måske løbe den der op udenom Osted. Ind imod målet, og den tæller ind. Den fik lige den rette vinkel. De kæmper som galt i deres liv, Esbjerg-spillerne. De giver den virkelig alt, hvad de kan i hver eneste duel. Og det gælder jo deres fodboldmæssige liv. Det er jo lige præcis det gør. De her 3 point er jo